God förmiddag alla vänner där ute och välkomna ska ni vara till Tillberga julkalender 2022. Det är den 20 december idag. Smaka på det, 20. Det låter liksom, nu är väldigt nära till den 24 december. Så att, och då snart är det julafton. Jag ser verkligen fram emot det. Det ska bli skönt. Med lite lugn och ro, lite ledighet med familjen. 20 december också är det så att där ute nu så är det svinhalt, jättehalt. Så ta det väldigt försiktigt idag. Och om det är någon gång man ska gå fram till någon och be eller erbjuda en hjälpande arm så är det idag. Om du ser någon där ute som ser ut att behöva lite stöd i tillvaron vid busshållplatsen eller utanför medborgarhuset eller vid skolan eller vad som helst. Så att ta hand om varann och knuffas inte och för att ta det väldigt lugnt idag. Idag är det en ganska enkel dag att göra illa sig. Så att ta det lugnt där ute. I övrigt så är jag bakom den här luckan som kommer nu, lucka nummer 20. Så är det återigen ett gäng som har stått oss väldigt nära genom åren och varit med från början efter på nya rallarsvingen och varit med i olika sammanhang. Hjälpt oss och stöttat och funnits på plats när vi behövt ett bra gäng. De har vunnit Country SM. De är jätteduktiga och vi är väldigt stolta över att kunna presentera dem bakom nästa lucka. De har gjort en specialare till oss här i Tillberga. Så häng med och titta vilka det är bakom lucka nummer 20. Vi syns. Tack så mycket. Hej då. Ja men hej och välkomna till Tillberga julkalender. Vi heter Hayware Band och vi ska spela Samtidigt som mycket prat om. Ja, missa inte insamlingen till Västerås Stadsmission. Det är viktigt. Här kommer varsågoda Johan Burman på trummor. Ja. En, två, tre, fy. Can't wait till we're all alone. All I hear is my heart of stone. I can't wait till we're all alone. If I tell you what's on my mind, don't be scared of the things we find. If I tell you what's on my mind, I wanna know what's on your mind. If you rock and roll, I'm right behind. What if we stay all night under the neon light? And if we lose ourselves this time? So when the sun comes out, let's give them something to talk about. Let's give them something to talk about. DJ's playing your favorite sound, why not take it another round? DJ's playing your favorite sound. You know by now that I don't dance, so let's pretend that we're in friends. You know by now that I don't dance. I wanna know what's on your mind. If you rock and roll, I'm right behind.